What's up allihopa, välkomna tillbaka till Captive Minecraft. Nu var det några dagar sedan jag laddade upp. Jag ber så mycket om ursäkt för det. Jag har streamat lite och jag har jobbat rätt mycket, så det är anledningen. I mellan avsnitten så har jag grindat. Jag har fött upp mer kossor, jag har fött grisar. Jag har faktiskt varit och minat. Minade ut, egentligen letat överallt. Så att jag har fått ihop en hel del iron. Jag har dött x antal gånger. Och jag ber om ursäkt för att jag inte har filmat det, så att säga. Vi har hittat diamonds, vi har hittat lapis. Jag har fixat sugarcane. Varför hoppade den av och inte växte? Det var lite konstigt. I alla fall, nu har vi det. Jag har hittat kaktus också, så vi ska faktiskt börja med att köra en cactus green. Bing. Så vi får ihop ett monument till. Sen vet inte jag hur man gör lime green, om jag ska vara helt ärlig. Och inte cyan heller, så det är någonting som man måste kolla upp. För det här får jag bara grön. Sen börjar det faktiskt se rätt så bra ut här inne. Det börjar faktiskt fyllas på ganska bra. Och alla de här har tagit. Jag vet inte, jag kollar de kistorna 26 gånger varje gång jag går ner här typ. Men där har vi grön och göra färdig. Jag har även sorterat mina kistor någorlunda i alla fall, så att det börjar se okej ut överallt. Och så att man har koll på sina grejer. Jag har farmat end pearls för att göra klart... vad heter de? Eye of Ender. Både blaze rods och... sådana då. Dark oak sapling. Och slime balls. Vad ska jag med det till? Vilka åkiga saker jag fick. Vi ska se mer. Som sagt, blaze rods, end pearls. Jag tror inte jag behöver mer blaze rods än så. Jag hade turen att hitta en kista med wither skeleton skull i. Frågan är dock var jag kan få tag i fler. Jag kommer inte ihåg om jag har hittat någon spawner där inne. Men det ska bli intressant att se om vi kan hitta fler. Det måste vi ju göra. Mitt uppdrag idag. Men varför är det för att det växer här då? I alla fall vi fick ihop mer sån. Vilket är jäkligt bra, för det behöver vi. Så vi ska göra plats här. Se om det växer på denna sidan då. Det är ju så dumt att det... Kan vi göra så här kanske? Inte där. Åtta står i vatten. Om vi gör så. Planterar dem här då. Så hoppas vi att de växer. En ska jag nog förresten ha med mig. Så jag har då... vad la jag dem? Fan, la jag sugarcane? Nej, paper menar jag. Går det att göra paper? Nej, jag behöver 3 sugarcane för att göra paper. Det får jag bara sugar av. Just det. Just det. Då gör det inget. Då kan vi plantera den igen. Så att vi får ihop sugarcane till att... göra mer paper, för då kommer vi kunna göra en enchantment table. Och det är också ett uppdrag. Vi kommer kunna göra blaze ender, eye of ender heter det. Jag tror man gör så här och att man gör så. Jag tror bara jag behöver 5. Vi tar 6 för att vara på säkra sidan. Sen kommer jag kunna använda detta till brewing och så vidare. Vi slänger in det där så länge och dig där så länge. De är jäkligt bra att ha när vi möter Ender Dragon, ifall det är så att hon, han, det kastar upp mig i luften och så vidare. Just nu har jag alltid en båge på mig, bara för att ifall det skulle spåna någon snubbe där inne. Det är ju dawn, så att jag har precis missat det förmodligen. Så att jag går AFK lite, försöker få dem att växa. Söker farma mer läder och så vidare.
så är jag alldeles strax tillbaka. Något som vi kan fixa under tiden medan vi väntar lite, det är faktiskt att gå ner och kolla så att det räcker med 6 stycken Eye of Enders och se så att vi kommer till the end. Hoppas vi att det inte är en massa mobs här någonstans. Där som jag inte kommer åt. Men yes, det är lugnt i alla fall. Oh yeah. Frågan är om jag vågar hoppa in för att klara achievementen. Kommer jag tillbaka sen? Geronimo! The end. Oh shit. Oh shit, har jag gjort bort mig nu, Tony? Massa blocks i alla fall. Alltså jag vill bara ut härifrån. Oh, enderpearls. Jag ville bara ha achievement, jag vill inte bråka med dig nu. Stick med dig. Jag är inte förberedd för detta. Åh nej, jag kommer inte ut heller. Skämtar du med mig? It's way too early. Jag har inte tillräckligt med arrows eller någonting. En iron armor. Alltså jag är körd. Flytt på dig och in med dig där i alla fall. I'm scared. Som jag sa i tidigare avsnitt med så har jag aldrig fightats mot den här innan. Bra va? Och den kan ju klippa igenom denna har jag sett. Man kan flyga iväg trots att man är här uppe typ, ja. Oh, det var på håret här nu. Jag tänkte att jag ville ha lite hjälp där uppe för jag vill inte bränna alla mina arrows. Jag har 4 kvar. Hur ska jag kunna skjuta på den ens? Oh my lord, vad jag har gjort bort mig nu. Så det, jag kommer dö här. Sluta med de där jäkla bollarna. De här är ju så ashögt upp med. Jag måste ju typ upp på den, men jag kommer ju typ inte nå dem ändå. Eller YOLO enderpearla upp dit. Det känns ju också sådär. Stanna där nu eller åk till andra sidan. Så att jag kommer upp. Nej. Din gris. Vad har jag gjort? Jag kommer förlora all armor. Jag kommer förlora massa farmad mat. Min pickaxe. Nu kommer hon igen. Stick med dig. Oh my lord, det var ju asökt också. Och där var de slut. Ja. Miss och död. Yes allihopa. Bra jobbat Jawstank. Rätt in i smeten. All right hörni. Jag fortsätter att farma. Det var ju inte meningen att gå in där. Oh my lord. Jaja, sånt som händer. Så där mina vänner, efter det kopiösa failandet med Ender, så inte Ender, the end. Så har vi lyckats att farma ihop lite såna här. Cacti har jag fått ihop. Så att jag har faktiskt gjort en enchantment table.
Och inte enchantat någonting. Men däremot så har jag däckat ut mig lite mer. Jag har både diamond chest och legs plus svärd. Jag stod och väntade på den här snubben här uppe, men han verkar inte komma. Inte denna dagen i alla fall. Vi får se nästa dån helt enkelt. Jag fortsätter farma vidare med mina djur. Bara för att vi ska kunna ha mat. Jag farmar potatis. Jag farmar allting här emellan. Plus att vi kommer behöva en hel del sugarcane. För papper, böcker. Kunde göra såna här. Vad heter det? Bookshelves. Sen har vi Overkill. Och den kommer jag behöva lite hjälp med. Antingen från er eller Google. För att jag vet inte riktigt hur man gör den smidigast. Så att den ska vi kika på. Och eventuellt om ni lämnar kommentarer på den. Det gäller även denna Adventuring Time. Jag tänker att Discover All Biomes, det har vi ju gjort. Men däremot så tror jag säkert att det finns något så här knep. Ungefär som han i tornet där borta. Så borde det finnas någon något litet knep som gör att man klarar det. Jag ska eventuellt googla på det. Local Brewery, börjar vi närma oss. The End har vi ju varit inne i. Men inte klarat. Så att vi börjar närma oss. Säger jag börjar närma oss. Det kanske inte alls börjar närma sig. Men vi är på god väg i alla fall att klara av detta. Sen såg jag att hela avsnittet är inspelat i fel storlek. Så jag ber så jättemycket om ursäkt för att det har sett ut som skräp. När jag låste upp The End så hittade jag den kistan därvid också. Hittade mig en shield. Sen var det en till Prot 2-bok där i som är jäkligt god att ha. Så vi ska börja enchanta. Jag behöver förhoppningsvis hitta mer ingots för att göra en anvil också. Så att vi kan enchanta och vi kan kombina och så vidare med Prot 2-böckerna. Och även laga min sån här. Power 2-bow är ju rätt skön att ha med sig. Jag hade faktiskt lite extra arrows här i också, 20 stycken, så att vi är inte helt ute. Så vi försöker farma mer arrows också. Jag vill att han ska spåna. Men jag tackar så jättemycket för att ni har kollat. Återigen, förlåt för att det såg helt skräpigt ut. Jag såg det alldeles för sent. Jag ska försöka grinda vidare och få ihop så mycket grejer som möjligt till nästa avsnitt. Så att vi kanske är mer förberedda på den där jäkla draken. Om inte annat så har vi ju lite annat att göra också. Så att tack så jättemycket. Så glöm inte att lämna en tumme upp. Glöm inte att prenumerera om ni är nya. Och lämna som sagt jättegärna tips och idéer och kommentarer. Så uppskattar jag det superduper mycket. Annars så hörs vi i nästa avsnitt. Eller hur? Ha det gott, hej.